legenden. Himla bra morgon här. Vi är tillbaka i vår vanliga studio. Vi har fått empanadas och tårta till frukost. Vi har fått lära oss mycket om Västsahara. Ja. Det enda kruxet. Enda smolket i bägaren. Det är att våran sms har gått helt sönder. Ja, det är tråkigt faktiskt. Så att bemödar inte att smsa. Kostar ändå 3 spänn. Ja. För smsen är alltså tekniskt ur funktion den här morgonen. Men vi har ju... mail har vi, ja. Och vi har en hemsida och Facebook och allt möjligt vad vi har, så man kan ändå höra av sig. Om man sitter på någonting och är så här, åh gud, då kan man ändå alltså, få kontakt med oss. Ja, har vi sagt mailadressen? Nej. Jag säger det då, petrimorgonpasset@sverigesradio.se. För tiden, när, då var det många som hörde av sig via hemsidan, kommenterade på hemsidan, det var liksom... Ett litet hotspot så att det säga. Det var det förr, men det var innan vi hade massa plattformar, alltså sociala medier. Exakt. Nu har vi ju flera sidor, kan man väl säga. Och då är det fritt fram att välja vilken man vill höra av sig på där. Och då brukar folk välja någon annan än den traditionella hemsidan. Exakt. Det men får man ju bestämma själv. Fast mejla helst, för då kommer det upp framför oss mycket enklare. Ja, precis. Vi är ganska lata. Och vi orkar inte hålla på och bläddra på internet. Nej. Så om ni är snälla och mejlar oss. Tack på förhand. Fast det går inte att mejla låthösningar, okej? Okay. Jag tror att det var ett av de enda sms'en som vi fick. En låtönskning via sms. Det var jättefrustrerande. Jättekonstigt. Då blir man ju bara arg. Ja, då blir man arg. Alltså då blir man ju så här, men herregud, har ni inte... Har ni inte fattat? No! Exakt. Inte något överhuvudtaget. Hör ni? Ja. Hade du någonting... Nej, hade efter. Tvärtom skulle jag säga. Okay. Det var motsatsen till att ha något. Ja, jag brann ju loss där på reklamen. Sen så var det testbildstonen i huvudet. Nej, men jag ska hem och titta på den där skiten om och om igen idag. Ja, du kan låna skivan av mig om du vill. Vilken? Jag har bränt den. Vilken? DVD. Nej, men testbilden. Ja, men jag pratar om reklam. Satans satreklamen. Jaha. Satreklamen. Nej, det har jag inte. Och jag behöver verkligen låta som en gammal, arg... Underbart! Gammal. Det är väl precis vad unga målgruppen behöver. Ja. Det är jättebra. Men det är ju för att du tycker att det är mysigt. Satreklam. Far åt helvete. Vad hade du då? Jo, så här. Det är en... Jag tycker det är lite jobbigt tufft här eftersom det är så skämmigt. Alltså så här, det är inte för mig. Men det är någon som har blivit påkommen av... det är någon som har blivit påkommen onanerandes på en skola och sen blivit utslängd från skolan i Jönköping. Nej men, oj, okej. Okay, onanerade på bibliotek, stängs av från högskola. Nej, och det är högskola också. Ja, det är högskola också. Så det betyder jag någonting. Jag trodde det var en mellanstadie. Nej, det var ingen ABF-kurs liksom. Det var, den där här är ja, något jag som tänker, man var yngre så försökte man utforska sin kropp innan man förstod att det, nej, vänta, det här är extremt skamligt. Ja, och då hade det ju känts mer okej om det var någon 11-åring som bara fick feeling och ville testa någonting. Tycker ja, just det. Jag. Ja, nej, det här det verkar ju vara värre. Helt där, på din sida där. Det står så här. Mannen blir påkommen en kvinnlig student befann sig i en av de tysta salarna tillhörande Jönköpings universitetsbibliotek när hon blev varse om en man som inte utnyttjade salarna för att studera. Han kanske studerade. Istället satt han onanerade, står det. Ja, men vet du vad han läste för kurs? Studera och onanera. Mm. Ja. Ja, det kanske precis, han har bara fått fel om foten. Jaha, men det kanske var då också att någon slags sexuella trasserier med det. Var det kanske? Det? Ja, hon alltså, kände sig. Det tror jag inte. Det står så här. Det hela resulterade i något som flåsade. Ja, exakt. Det kan ju kännas trakasserande bara det. Det hela resulterade i anmälan till disciplin- och avskiljningsnämnden Dan. I anmälan så har den manliga studenten erkänt och dessutom uppgett att han är ångerfull över det inträffade. Har han för förklaring då? Vad sa du? Ja, det vet jag. Det behövs det. Ja, han var kåt och kunde inte vänta. Men hur kåt kan man vara? Ja, har du en inneboende så kanske det där kanske var den enda... Jag vet inte. Jag vet för sig, trångbodda studenter, de får ta vara på tillfällena. Ja, och så hade han hittat någon hylla som var... Mm. Så här är deras motivering då, till att han blev avstängd. Han har allvarligt stört verksamheten på biblioteket.
Ja. Och det har jag gjort. Men det som jag tänker, jag får direkt upp den här filmen i huvudet, Ondskan. Kommer ni ihåg det? Ja. När han blir religerad, eller blir han inte så här hemskickad och får med dåliga betyg liksom? Jag minns inte exakt. Jo, men han blir ju hemskickad från den skolan med dåliga betyg, ja. Och så ska han förklara sig för den här onda styvpappan varför han har så dåliga betyg. Jag ser bara den scenen framför mig, att den här personen ska förklara för sin styvpappa varför han har blivit religerad från skolan. Ja, så är det jättepinigt att säga. Men far, jag onanerade bara. Ja. Jaja, men jag ser bara framför mig, ofta så är ju min egentligen enda referens scen Vänner. Och nu igen är det så, för där är det ju också en biblioteksscen där folk går och ligger. Och så upptäcker Ross att det är på den hyllan där hans enda sån här... utgivna bok. Ja, men precis. Han har skrivit någon jädra rapport. Kommer inte ni ihåg det här? Nej. Jag tror att han själv går dit och ligger med någon sen. För att det är ingen som går dit. Så det är ett sånt bra ställe att ha sex på i biblioteket. Nej. För den hyllan är så ointressant. Så där kan man gå... Ja. Fan, jag tycker att de behandlade Ross ganska dåligt i Vänner. Hade jag haft en kompis som var paleontolog... Gud, vad hände nu? Vad hände nu? Gjorde du om din keps? Ja, det gjorde... Va? Är du Ross nu? Nej, det var inte så att jag gick in i karaktär. Vad ska han göra? Blev han Ross? Du tyckte de var taskiga mot honom? Ja, men liksom, herregud, han kan allt om dinosaurier. Ja, varför, bara hånar. Jag frågade honom lite. Han hade ju skrivit någon jädra avhandling om det och den hyllan stod så orörd så och folk gick dit och låg i parti och minut. För det var aldrig någon där. Men Ross är en av mina favoriter. Nästan. Jag älskar Ross också. För att speciellt i senare säsongen, eller hur? Då blir han ju mer galen. Ja. Eller hur? Han blir ju mer så här frenetisk galen. Ja. Och det gillar underbar. Jag gillar att han kan grejer. Man kan fråga honom om kritaperioden. Ja, det gillar du. Ja. Ja. Ja, det är alltid skönt att ha någon kunna. Jag har ingen som kan något om krita, ja. Inte. Nej. Jag också. Men det slängde de bort. De otacksamma jävla ungdomarna i New York. De tog inte det på allvar särskilt. Nej, det var bara att driva och skoja. Herregud, det är hans jobb. Vad gör du själv? Chandler. Ja, ingen har någon aning. Ja, vad fan gör han? Nej, precis. Men det vet ju ingen av dem heller. Nej, det är också en grej. Då säger de ju så här, vad är det han gör egentligen? De bara låtsas ju veta vad Chandler håller på med. De förlorar lägenheten. Ja. Det är väl på när de frågar sig, vad jobbar de med? Så måste de byta och alla bara... Ingen aning. Ha lite koll på era kompisar. Det blev ju ingen alls stringens i den här pratan, men det behöver man ju inte ha jämt. Nej. Börja månaden när ni slutar med Vänner. Ja, kombinera dem, varför inte? Inte på bibliotek bara.
Lord med Royals och Stromae med Papa Twä. Twä. Jag kommer inte ihåg. Caroline brukar ju ofta chatta mig internt. När vi, men jag har inte satt på min chatt idag. Skönt på bra. Ja. Den är så bra. Papa Twä heter den. Papa Twä. Ja, det är det nog. Det var så roligt. Kristoffer gick och sa när vi spelade Lord. Vet du vad jag inte gjorde när jag var 16? Nej, säger vi. Såna låtar. Mm. Nej, roligt sagt. Hon är ju bara 16 till bara 16. Ja. Och så gör såna briljant. Gör såna jävla låtar. Jag vill berätta om igår. Jag var och klippte mig. Fasiken vad du hann med mycket. Jag vet. Otroligt. Jag var också hos naprapaten. Men gud, det är nästan lite freaky. Ja. Men okej, okay, ja. Det gick jätt. Mm. Spänning. Nej, men då så var jag klippte mig på Krukmakargatan och korsningen på Söder då, alltså det är korsningen Krukmakargatan Torsten Knutsångsgatan. Vad heter det? Ja, har det en relevans? Torkel Knutsångsgatan. Ja. Där ligger ju dels ett polishus, ja. Och, det, och sen så ligger det också någon så här pool, någon mottagning för missbrukare. Där ställde jag, vid den korsningen ställde jag min mamma medan jag gick in på affären och skulle handla mat till, eller handla ingredienserna till pirogerna. Mm. Fick inte hon följa med på det hon då? Nej, för hon hade ju Ines. Ja, okej. Okay. Så ja. Fick stå i den korsningen. Vi har övat Ines på var själv. Det gjorde vi när vi kom hem sen. Ja. Ja, för att man, men kunde inte hon vara kvar i bilen då? Jag hade ingen bil. Nej, okej, okej. Bilen är nästan avställd. Bilen Jaha. Står i Värmland och är nästan avställd. Nästan, okej. Nej, men då fick mamma stå där i den korsningen. Och så gick jag in och handla. Och du vet, när man är i en ny affär, man hittar inte. Man springer omkring. Det var mycket olika ingredienser. Det var oliver och det var mandlar och det var ägg och ja, små Herregud, lökar. Mycket exotiskt som är svårt att hitta. Ja. Nej, det var ingen peak. Det var ingen peak. Jag tror bara han försökte vara med i samtalet. Jag försökte bara vara med. Så här, det här intresserar mig och det vill jag visa nu genom att vara delaktig och det var den kommentaren som kom ut. Det var sarkasm. Ja. Nej, det var ingen sarkasm. Han började rycka. Nej, det var nog bara vanlig snällhet. Och livet är inte så exotiskt. Nej, det är sant. Ja, men det tog tid i alla fall. Så jag var där inne ganska länge. Jag kommer ut. Nu hittade jag inte mamma först. Hon har gått in och ställt sig i pantavdelningen som är liksom avskild från den. Det är liksom inte samma ingång. Ja. Där står hon och trycker med Ines. Har hon jättestora ögon? Ja! Är det mycket ögonvita? Är det mycket ögonvita i hennes blick? Jag bara gissar nu. Jag gissar bara. Både hon och Ines alltså. Har stora ögon. Och så kommer jag hit. Då har mamma sett två bråk. Oj. Två bråk. Nej. På den tiden. Ja, jag var ju inne ett tag. Det tog kanske nästan 20 minuter. Oj, men då måste vi sätta det i perspektiv. Din mamma bor i Värmland vanligtvis. Och i närheten. I hennes liv. Hur ofta, hur kontinuerligt brukar hon se bråk? Förutom den här situationen. Ja, vad ska man säga. Det är åtminstone ett om året mellan mig och Göran. Ja. Och sen är det väl antagligen. Men det är ganska lugnt för hon känner er. Men det är hon van vid lite grann på ett sätt. Ja, hon var vid. Sen är det ett eller två själv orsaker. Ja, men det tycker hon bara är okej. Ja, och i övrigt så tror jag inte det är så mycket. Nej, men då var det två inom loppet av 20 minuter. Ja. Varav ett bråk slutade med att polisen eftersom de har ju så nära, det är precis runt hörnet. Ja. Kommer och trycker ner, tar grepp på en kille, trycker ner i backen på gatan och där står mamma med Ines. Oj. För jag märkte redan när jag var på väg in i affären att det var ett bråk på gång. Alltså, men du gick in ändå glad i hågen med din långa, långa lista. Mandlar. Ja, för det var en tjej som stod ute och sålde Faktum och så var det någon kar som kom och började, vet, som var fulla människor. Alltså hon var inte full, men den här man. Och jag tänkte, ska jag... Nej, jag skiter. Jag måste ju hem och börja laga. Ja. Ska jag väl. Så då gick jag. Men, och sen så hade det varit ett till då, mamma. Men vad sa hon då? Var hon vettskrämd? Nej, hon eller var bara... försökte hon liksom spela cool? Nej. Hon spelade inte cool. Nej, hon var så här. Så kom det och polisen kom och tryckte ner. Och jag gick in och ställde mig här för att... det var läskigt. Hon trodde också att Ines blev rädd. Så att hon liksom vill skydda hunden. Jag bara tyckte det var så roligt. Man kommer ut där och då har det liksom ett helt års händelse liksom sammankopp på 7,5 minuter var då. Ja, ändå spännande på något sätt för Lisbeth. Ja. Det är läskigt förstås, men tror inte hon har mycket att prata om. Hon kommer hem nu och berätta för de här tjejerna hon träffar. Ja, typ flickorna. Flickorna ikväll. Herregud. Är hon en sån som överdriver historier bara för att det ska bli lite mer spännande?
Hur kommer den här historien i så fall låta då? Nej, det är hon inte. Nej, utan, det här räcker. Göran är ju en sån. Mm. Göran är ju en sån människa som om han har en historia, bara... Alltså, ja, tur att inte sms'en funkar, för då kommer folk säkert, annars hade de sagt att det gäller för mig också. Men jag ska säga så här, om Göran bara har ett litet embryo till en historia, man bara liksom ser att det finns en liten chans att han ska säga någonting som folk faktiskt lyssnar på, då drar han ut det. Jag gärna, alltså, det finns ingen egentligen stopp för det, om man inte själv sätter stopp för det. Och det, då så pratar han så här, ja, det var ju jag och min kompis Sven Stolpe då. Va? Inte han busschaufför? Lång paus. Och sen så någon så kanske placerar dem i någon, på någon plats. Avslutar med va? Lång paus. Och sen drar han igång igen och berättar då kanske situationen. Avslutar med va? Alltså till slut blir man ju vansinnig. Jag bara, men kom nu till saken, Göran. För jag antar att det inte är värt att vänta i 40 minuter på den här poängen. Jag tror inte det. Så kan du bara rappa på lite grann. Men så är det inte mamma. Nej, så är det inte. Men jag tror att jag gör det själv. Att jag överdriver alltid typ med två. I alla fall upp till... minst två. Upp till närmast ojämna tal brukar jag överdriva. Bara för att det ska låta liksom sanningsenligt på något sätt. Ifall det är antal. Om det är poliser. Och så kom det poliser. 8 poliser. Då är det liksom, då kom det 11 poliser. Oj, förstår då. Du? Ja. Alltså så här, och det är så här, det är onödig överdrift också. Men det känns... Det känns relevant ändå. Bara också... för att så här, höja historiens värde lite grann. Men det där har ju med dina tvångstankar att göra. Att du måste avrunda uppåt till ojämna tal. Det är att du är sjuk. Nej, det har för att det ska låta sanningsenligt. Det brukar vara, det är någonting sånt där. Jaha. Men det där är med dina tvångstankar. Det kanske är någonting med tvångstankar. någonting abnormalt, om man nu kan säga ja, så. Ja, verkligen. Men, och så kollar du in i kameran. Gjorde och det? Blinkar till abnormalt. Nej, men gjorde du det? Gjorde du är det? Ju jättesjuk alltså. Ja, verkligen. Om det sitter så i ryggmärgen att jag inte ens märkte det själv. Och bara, eller hur, kameran? Ja, det här jag noterar inte alltså det. Att finna vår hemsida, sverigesradio.se. Ja, precis. Sen har det hänt någon gång, det här kanske är en utrotning, men att man nu har berättat en historia, att man berättar en historia, överdriver den med två högst upp till ojämna siffror. Det behöver inte vara så specifikt, men att man överdriver en historia som man, och så placerar man själv i den, så berättar man den i en överdriven version till personen som är originalberättaren. Det var två personer. Ja. Som tillbringade 2 dagar. Ja, det är 4 nu, upp 4. På 2 olika ställen. 6, 2, 4, 6, ja. Ja. Hur skulle du berätta det för mig då? Träffade 2 personer ytterligare då. Ja. Som hade 2 barn. Var. Ja, alltså det är ju bara att höja varenda nummer till... alltså det vilka bara... var det nu då? Berätta för mig vad hon sa. Ja, det hängde jag inte riktigt med på. För ja, att om jag du lyssnade... skulle återberätta den här historien. Det var två personer som bodde på 2 olika ställen under 2 nätter. Ja, nej, men det var... Sen träffade 2 personer som hade 2 barn var. Ja, det var ju 5 personer då. Det var ju 5 personer som under loppet av 2 dagar. För det hade jag inte övergivit. Inte dagar överdriver du inte. Nej, men det är ju mer, alltså, det är ju bra att det händer intensivt under en kort period. För då blir det ju mer intressant än att man ska dra ut på det. Bara, hände det där? Det var 5 dagar. Ja. Det var 5 personer under 5 dagar. Ja. Ja, jag vet inte hur jag hade överdrivit den. Nej, för det är inte min berättelse. Den har liksom inte sjunkit in så jag kan liksom processa den. Det var en ganska lam berättelse också. Det är ingenting som jag kanske vill föra vidare heller. Det här är ingenting som jag bara, hörni. 2 personer sov över 2 dagar på 2 olika ställen. Har du hört? Gud! Va, det var ju intressant. Det skulle varit intressant om det var 4 dagar i alla fall. Åh gud. Tur att inte sms'en funkar idag. Men nu vill jag att du kommer på en av dina egna berättelser som du kan berätta. Oj då. David. Ja. Vilken press. Ja, det får vi se. Jag har inga berättelser. Stängde jag av nu? Ja.